Hej och välkomna till vloggen idag. Vi ska idag faktiskt göra en liten smarrig tonfisksallad. En fransk tonfisksallad faktiskt. Och det är Glow som står för matlagningen idag. Och hon börjar med att hacka lite röd lök. Hon har även berättat för mig att hon kan ett knep för att slippa få tårar i ögonen när man skär lök. Man ska nämligen ha lite vatten i munnen. Jag vet inte om det funkar. Men. Det låter som en helt klockren idé. Ja, Nu är Glow färdig med rödlöken och den häller hon i en skål. Efter hon har hällt rödlöken i en skål så ska hon ta och skära upp lite sallad. Så att vi får den här fina, inte så stora salladen utan ganska små bitar. För det här ska ju bli en enda stor sörja till sist. Nu när hon är klar med salladen så sätter hon den i samma bunke som rödlöken. Sen tillsätter hon tonfisken. Och sen en deciliter gräddfil. Och en matsked majonnäs. Och en matsked tomatpuré. Och sen salt och peppar. Och sen är vi klara. Tack för att du har tittat på vloggen idag. Jürges heter jag och den som har lagat maten heter... Hello. Och vi hoppas att eh, ni smakar på det här. Det kan ju vara lite smarrigt. Det är två portioner vi har gjort. Det är ganska lite för att vara två portioner. Men du kan ju faktiskt göra mer om du känner för det. Tack för att ni har tittat. Hej då!